Liden utmanar, tar sig också runt här. Patrik Sunnanängs spelar in bollen. Ja, det blir läge för Kungälv. Här då Sunnanängs. Går det snabbt. Det gäller det för Laika Tinna med här och det mål. Han spelar in bollen till Lukas Persson. Och ja. Här då bryter man högt uppe Kungälv. Vad kan göra? Ja, han tar den, klistrar den. Sunnanängs åker rakt igenom styrningen här. Tar sig hela vägen runt och i mål! Vilket vackert mål utav Sunnanängs. Som, ja, går rakt. Ja, ser vem som skjuter nu då. Går på Olofsson, bollen i mål! Den går igenom benskydden där på mållinjen faktiskt. Först på den och bollen går fram och jag har Sandsjö med en ny parad. Återigen klivs fram bollen. Här då IFK Kungälv igen. Andersson gör mål. Han drar upp den i taket såg det ut som va. Men återigen. Här var det Alex Sandarö. Var det 72 eller 71 där? Kanske var 72. Var det Sandarö i sådana fall? Här då Kungälv. Widman går ut i vinkeln. Avslut i mål. Sätter den precis innanför stolpen där. Andersson, fin klubba skridsko. Inspelet då. Ja, Kungälv är lite skakade här nu. Skottet i virket! Oj, oj, oj! Nu kan det bli läge här. Hellgren har med sig lagkamrat. Går på eget skott. Det var! Det var! Det är 4-3 här på Skarpen Nord. Hellgren gör sitt andra. Här då. Skott. Olin Blom returen! Oj, oj! Ska man punktera tillställningen nu? Kan bli så. Ska man göra 5-3 in i straffområdet? Åh, bollen går in! Men hur går den där in? Hur går bollen in för IFK Kungälv? Det är 5-3 på tavlan och matchen... Nej, det var bara 4-5 sekunder kvar där. Matchen är slut. Det slutar 5-3 till IFK Kungälv. Totalt sett tycker jag det är rätt att Kungälv vinner, men det var väldigt jämnt.